Hejsan killar, tjena tjejer. Vill ni höra några grejer? Ut i kroppen finns det celler. Det består av en massa organeller. Celler finns i hela kroppen, ifrån tårna till huvudknoppen. Men idag ska jag berätta hur vi känner smak av det som går att äta. På hela tungan finns smakceller. I smaklökar sitter de och dräller. Söta, sura, beska, salta, umami. Dessa upptar allt som det finns smak i. När en kaka i saliven blandas, för signaler genom nerver. Hjärnan berättar hur det smakar, så vi vet till nästa gång som vi bakar. Om vi råkar smaka något giftigt, att inte svälja blir då viktigt. Smakar det illa kan man spotta, och då håller sig den värsta faran borta.